Tjena mina vänner, tack så mycket. Kul att vi får köra en liten special. Live skriver vi, vi har 10 deltagare. Eller 10 spots rättare sagt. Ny random här, jag vet inte vad man ska visa upp, secure hit och dit. Så kör vi, vi kör 1 2. Tjugonitton. Lycka till allihop. Jimmy Ljungberg. Stort grattis. Och tack alla andra också såklart. Ha det gott.